jag ska spela lite Goat Simulator. Så vi startar. Vi går på Goat Wheel. Goat Wheel. Okej. Åh, jag glömde. Okej, du får gå upp där då. Jag vet inte hur som jag gör detta. Boom. Come on. Och där, sån är du. Jerry, eller vad den heter. Lilla Jerry, jag kommer tillbaka till dig. Wow! Boom! Jag trodde det där var explosion. Oh my god! I believe I can fly. Okej, vi måste tillbaka. Okej. Hallå folkens. Oops, Angel Larry. Ett kort som jag gör. Ett kort jag vet om. Do not touch. Jag tror dere vet hva jeg kommer til å gjøre. Det var ikke det. Opp med deg. Nå må jeg gjøre sånn. Au! Doin, doin, doin. Hallo, jeg slo på meg hva jeg ikke gjør. Jerry, jeg gjelder i meg. Død. Det var noen andre. Hvem du? Åja! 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 Veldig. Lek. Lek og Lina. Kom her, Lina! Boom! Dø! Bank! Åja, jeg trodde det her var snart med bank. Kom her! Bollen är snart så att vi kan se mig. No point i fog. Tick, okej. Kolla detta om. Kom här, bevänd. Jag är mitt av. Jag är inte. Kom nu upp. Goatee, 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 goatee. Jag vill ha. Jag dött. Mamma. Det där är en liten statu. Hej! Ge mig min lilla babystatua. Och då är den ödat bil. Vem bryr sig? Ta gold. Jag vet inte vad det är. Du ska dö! Där jag nu bränner du. Ska inte du vara död? Okej, det där stod. Jag ska gå in och uppta och dra på. Det är så stäck upp. Ge mig alla Doritos. Där är alla Doritos. Jag ska ha mer än bara Doritos.
de da fena. Det der er noen penger. Jeg kan ikke bevege meg på Goat Simulator. Herregud, jeg hoppet gjennom vinduet. Kunne man virkelig gjøre det? Boom! Du har bare fått litt grann money. Au. Ok, da skal vi nå lage den her ifra oss, den her videoen ifra oss, død, du får ikke lov til å se. Hun er en av goatene nå. Thomas, det ok. Ha det bra, folkens. Og nå skal jeg dra. Ha det.